kul. Ja, Ungern har i alla fall ett av världens vackraste parlamentsbyggnader. Fast hur det står till med demokratin är det många som är kritiska till. Särskilt i Bryssel, eftersom man har infört nya massmedialagar där man har hård kontroll över media i någon sorts rättsligt medieråd som någon sorts övercensur som lätt kan dra in tillstånd för tidningar och andra. Här på balkongen så står en gång Imre Nagy och försökte prata till folket om den mänsklig kommunism, och samtidigt så här borta så var den sovjetiska säkerhetstjänsten och specialförbanden och sköt senare mot folkmassan. Och det intressanta är att nu ser ni nu den ungerska flaggan, och bredvid den ungerska flaggan så var hängde tidigare EU-flaggan här i många år, men för ett tag sedan så har man tagit ner EU-flaggan och ersatt den med Transylvaniens flagga. En markering om solidariteten med de ungerska minoriteterna i Rumänien. Kom, passa på det, Kuba.